Tjena, det var Mange på Schuckert. Idag ska vi prata lite RF-kyl, ett kylväskesystem som vi har här på Schuckert. Det är på 9 liter och 230 volt. Det som ingår i den här maskinen det är ju slangar, tillslang och frånslang samt ett munstycke. Men jag kommer till munstycket lite senare. Det som är fördelaktigt är ju att vi har en liten sil här så det rinner ju ner och spånarna blir ju här. Så kan man tömma silen så bara kör man vidare sen. Det som är fint med de här är ju att man kan ha den både på svarv och fräs och bara vad man vill. Det är egentligen fantasin som sätter gränsen. Men jag ska visa, vi går uppåt här lite så får vi se. Här är det här som ingår då. Som jag sa, det är ju ett fäste och så med den här delen till med munstycke. Man ser då, nu kan man ju bara fasta. Nu har vi valt att ha en tving för vi tycker det är enkelt eftersom man kanske vill flytta den till något annat ställe. Och så är det med det. Sen är vissa av maskiner har ju inget eget hål i, som vattnet kan rinna ut. Det är ju väldigt enkelt att borra ett, som i pelarbaren till exempel. Eller ja, bara än det är så borrar man ju ett hål. Och gänga i en vettig grej där som passar till den slangen man har tänkt sig. Så svårare så behöver det inte vara. Jag ska visa då även den här. Vi har en on-off-knapp till pumpen. Så vi startar upp pumpen här nu. Så. Den är igång. Sen har vi då på den här så är det ju ett litet handtag här. Så kan man ju ha på flödet om man vill då, hur mycket man vill. Så här lite eller ja det är ju husan. Och sen som sagt man kan bygga på slangar. Du kan ha dubbla slangar och du kan ha olika munstycken. Fördelen med när man har en hand fri här för man var ju tvungen att stå med en och spruta med en flaska då slipper man ju nu kan man hålla i detaljen koncentrera sig på bara och så har man kylningen där. Tycker det är väldigt fint faktiskt, det höjer värdet på maskinen och jobbet också får man säga. Det var allt för idag, tack så mycket.